Peka på den med flest följare. Ja, tack, tack. Peka på den som alltid missar bussen. Va? Ursäkta? Helt klart du. Alltså, du kom inte med någon ursäkt. Peka på den med konstigast musiksmak. Alltså, vadå? Ja. Definitivt. Definitivt. Yes. Oh, okej. Okay. Peka på den som äter mest chips. Ah, jag skojar.